Eu ejerc dins la Torre Servat i Mas Paloma. Stranden i jättefin man. Det är så stark ström. Så jag vågar inte simma djupare. Så jag tyckte att det var inte så min favoritplats. Jag tycker om att simma, men den här platsen är... Ja, det är jättefint att titta på, men jag kan inte simma, så att jag är lite besviken. Jag skulle vilja simma, men säkert, en del av Gran Canaria är säkert fin att simma, men inte just det här. Så, det var det för idag, den sista badtiden på den här semestern. Och kanske komma tillbaka nästa gång, men inte just nu. Bye bye, ciao.